Hej, jag heter Annika Eljeskog och jag hälsar dig välkommen till den här kanalen. Jag bor på heltid i min husbil Lilla Fina. Och just nu så är det fredag eftermiddag. Och jag kör in i Tingstadtunneln. Det är köer, jag kör jättesakta. För jag är på väg till att träffa den jag tycker är världens bästa husbilsgubbe. Det är inte han kan. Det är inte Farouk kan om husbilar. Det är nog inte värt att veta. Jag har stämt möte med honom. För att han är så himla snäll. Jag frågade först, kan inte jag få komma till dig och ställa mängder av vinterfrågor? Vad ska man tänka på om man vill bo i en husbil på vinter? Han sponsrar mig inte och han tar sig bara tid att svara på mina frågor. Så vi har mejlat lite fram och tillbaka. Och nu ska jag vara där om en kvart. Jag hoppas jag hinner, för jag står helt still här inne i Tingstadtunneln. Ska vi se om jag kan vända. Ser ni? Helt stilla. Ja. Jag får ju mycket frågor hur man klarar vintern och sådär. Så tänkte jag, jag ska åka till en expert. Och så kan jag dela med mig av allt det han säger. Så nu hoppas jag att jag kommer ihåg alla frågor jag har i huvudet. Men det blir säkert bra. Och jag har köpt vin. Ja, det luktar jättegott. Vinbröd. Något får jag ju bjuda på. För att han är så schysst och ställer upp på det här. Om jag nu kommer ur Tingstadtunneln. Jag har bott i Göteborg i jättemånga år. Och jag har arbetspendlat genom den här tunneln. Så jag vet ju att det är så. Men jag trodde inte att köerna hade börjat kvart i ett en fredag. Men, man brukar ju till slut komma ut. Och någonting jag ofta funderar på. Var tar alla bilarna vägen när man har kommit ut? För rätt vad det är så släpper ju bara kön. Är inte det mysko? Alltså man står i kö. Och kör så här liksom 10 km i timmen. Och sen puff, så är alla bilarna borta. Och det är ingen kö längre. Vad har de tagit vägen då? Jag är på ringen. Och kör i de här. Alltså det är någonting med mig och de här gamla industriområdena. Jag älskar det. Och jag var lite nervös att jag inte skulle hitta hit. För det är några år sedan jag var här. Men nu känner jag igen mig. Nu har jag kommit till Farouk här. Han ska ge mig goda. Och det, han har så mycket att berätta. Så det blir spännande. Och nu såg vi direkt att jag inte dratt in markisen. Nej. Ja, markisen är inte riktigt. Nej. Du ska inte se den där röda prickarna. Både där på sidan. Så det ska vävas in lite till. Antingen den är inte riktigt justerad. I alla fall den är. Den bara rullar ut. Okej, okay, men då har vi ju en sån här vev här någonstans. Där man får banka till den. Vad har jag lagt den då? Innanför den. Jag har fått packa grejerna rätt hårt där. Bara för att det, annars flyger det runt. Jag har bara tagit upp den en enda gång. Jag använder ju inte den. Jaha. Det. Där är något som inte stämmer. I och med det mitten. Du ser den. Jaha, den. In. Och den åker under där nu då. Vi får titta lite vad det är för. Eller jaha, du har inte vikt in den riktigt. Nej, är det benen där? Ja, du ska fälla den på ett ställe. Ja, nu ser jag. Och titta, den är våt. Ja, men det blir det när man är fuktigt på kvällen. Nej, där ska du. Jag ska se, jag kan missa dig. Man vänder den.
går in där. Klick, sa det där. Och klick, där. Sa det där. Ja. Ah, det var det som var felet. Det var mitt fel. Det var mitt fel. Det beror på hur mycket man vill förbättra den. Ja, det funkar ju hittills. Man skulle ha en stänkskydd. Så ja, du ser, den blir så, för jag körde på grusvägar igår kväll. Så när det blir vinterhalva, då samlas det i sidan. Jaha. För vi ser det och samlas i sidan, då fäller det inte ut. Det är ingen kraftigt motor på den. Så då fastnar den någonstans. Så det stänkskit på den skadar inte. Då slipper man just den där med för mycket. Ja, för nu, det blev så igår kväll när jag körde på grusvägar. Så vinterhalvan kan bli lite, när det blir frispunkter, så hamnar vatten där och fryser den. Ja. Och då kan det bli besvärligt. Mm, för nu får jag putta till den när jag sparkar med foten lite. Ja, precis. Det är så ska man göra. Eller går inte att stänga riktigt så att säga, 100% så att säga. Va? Ja, men det ser bra ut. Den ser väl fin ut. Ja, absolut. Nej, det är med sin ålder så att säga. Tyska modeller håller. Det spelar ingen roll, alltså alla är bra, men det är naturligtvis tyskarna mycket duktigare när det blir begagnat. Faktiskt rekommenderar jag till mina kunder och kompisar. Jag hade ju en Frankia förra gången. Ja, den är också ganska bra kvalitet. Ja. Alltså, det är det. Så man, i första 10 åren märker man inte tills när det blir lite mer äldre. Då ser man att det är kvaliteten på allt snickeri och Ja, för mig var hon ju så fin så var det inte klokt. Hon var 19 år gammal. Ja. Och den är inte gått mycket. Nej. Just den där med 2,8 turbodiesel. Den är gamla beprovade motor. Den är det turbo i den också? Ja, det är turbo i den också. Så jag kan köra fort då? Nej, men det är bra val. Och det är inte så avancerad elektronik i den som den nya bilen. Nej. Så den håller det är bara service, olika service. Var ska vi börja någonstans? Ja. Här, det är ju lite annorlunda mot vad jag var van vid med Frankia. Ja, här om man ser här. Oj. Ja, jag kan. Ja, jag kan. För det första så här är ju, det här låg ju alltså under mitt säte förut. Ja. Men nu har jag det här, så att jag kommer ju inte liksom. Nej, alltså det är inget, det varierar från modell till modell. Ja. Det är rätt många som har det nu någonstans där också så att säga. Men den är ganska tät och fin, så det kommer inte så mycket smuts och damm här. Så det är ganska bra placerat trots allt. Okay. Värmen finns där, säkringarna har du här och där är 220 som kommer in fram stolpen. Och sen har du just laddaren och alltihop. Och sen tömningsventilen gråvattnet. Och fördelen med den där dubbelgolv som den är och värme i den, så du hela vintern är varm där. Ja, bara jag har värme, så det är bara värme på, så du kan bara öppna och tömma gråvatten. Annars de som är just den där inte anpassat till svensk klimat, då brukar jag ha en man kan eftermontera en värmeelement i den på 60-70 watt, så håller tanken varm för att fryser inte, för när det blir inte minus. När det blir minus så fryser inte den. Nej, så att säga, va? Men det behöver inte jag göra. Men du behöver inte det när du har värme så att säga. Va? Ja. Så det, allting ser fint och bra ut. Ja. Än så länge så, som sagt. Det är jättebra. Ja. Och sen den här luckan till sen gasolen. Just det. Och det den är. Den gillar jag inte, för att det är för trångt. Det är besvärligt att komma in, ja. Ja, jag har jättebesvär att få plats med dem där. Få i och ur dem. Ja, det är en... De har sparat på utrymmet. Försöker att de... Alltså, egentligen, man har både hus och en bil på en liten yta. Då blir det allting lite så tajt men på varandra. Men kunde ha liksom bara gett den 5 centimeter till, så hade det inte varit så besvärligt. Du, där när vi ändå står vid gasolen nu. Det var där är viktigt. Du, redan nu jag ser det. Ser du den där? Att det
Vatten. Alltså det är kondens på det. Ja. Så vinterhalvan, den där, det är precis igår faktiskt vi diskuterade lite grann med Alde och Truma som jag är servicepartner till dem. Hur viktigt är det med skillnaden mellan plåt och komposit på vinterhalvan? Ja. Jag vet ju att man ska ha plåt det egentligen. Det är plåt, den värmeväxlar annan typ än komposit och då blir det lättare. Alltså gas måste bli vätskeformat så den ska bli gas för att komma in. Och när du förbrukar på pannan som drar ganska mycket gas, då blir det processen snabbare. Då fryser ut kanten av den där. Man ser till och med när man tittar på fuktiga minusgrader att det fryser fukt på den. I och med det blir så kallt och växlar inte riktigt värmen som en plåt gör, då kommer inte gas tillräckligt till pannan och då kan det bli problem att när det är kalla dagar, stora dubbelt så stor husbilar som har samma, nästan samma panna, då orkar den inte. Nej. Och då blir det problem på pannan. Vet du vad jag gjorde med fina Stina? Så tog jag ju och virade in mina, jag hade ju bara kompositflaskor idag, så virade jag in de gyllefiltar. Exakt. Var det fel eller? Nej, det är bra. Ja, det var ju faktiskt. Ja, folk har sagt att jag var inte klok. Jag tog gyllefiltar. Men det finns till och med som man kan köpa så man kan skydda lite grann, så hjälper till lite grann. Ja, och sen men, var det så, riktigt, för det var 20 minus den och då gjorde jag så att jag har ju sån här värmekrus som jag har i sängen. Ja. Så fyllde jag med varmvatten och ställde in där. Det är också alltså alla lösningar. Alltså, hur ser man på svenska? Alla lösningar är bra utan den dåliga. Ja, men folk har skrattat åt mig. Men det var ju bara en instinkt jag hade. Det är bra att det hjälper till. Ja. Att den blir lite varm. Alltså det är inte isolerat här. Nej. Som sagt. Alltså, då blir det kallt. Och då när det är verkligen minusgrader, då kan den ställa till med komposit. Så gärna stål. Ska jag gärna visa den där med filter. Ja, vad är det med regel? Du har inte det. Och nya regulator som vi rekommenderar från Trumo och Aldes sidan att med filter, nya som är nackdelen med den där. Det kan vara att den ger inte tillräckligt med gas när det verkligen man behöver, alltså när den är minusgrader med dem. Och sen är om det händer en olycka eller något sånt, då bara gas kommer rakt ut, slangen är klena. Den nya modeller har vi krocksäkert ventil inbyggt i regulator. Sen ska vi ha filter där också. Var det det? Var därför inte jag kände igen det. Jag kan visa det där hur man tror inte, men där är bra att skulle du rekommendera att jag byter det här systemet så småningom? Ja, alltså egentligen tre år tillbaka Truma och Alde har sagt till alla husbilstillverkare som har den pannan att det ska finnas från början filtrar på fastmonterat det. Men det är alltså det, går det att byta? Ja, det är bara byta. Vad kostar det sånt byte då? Det beror på, det är lite olika modeller. De är inte billiga. Nej. De är alla billiga. Alltså, det är egentligen hjärtat av husvärmen. Jag klarar mig inte. Så det är inte där. Så det är inte så dyrt, men det är lite dyrare än den som de enklare modeller som du har. Sen kan man ha, men när du har två flaskor så man kan ha med vrede. Omkoppla. Eller exakt. Så att den tar den ena slut så hoppar du över. Slipper med just den där växlingen. Det ska jag köpa, för jag tycker det är lite, sen när jag går och lägger mig på kvällen så undrar om det tar slut innan. Stannar på mitt i natten. Det stannar alltid mitt i natten. Ja. Den är både bra och nackdelar med den där, så kan när man är ansluten så kan tömma både två. Så du märker inte när en flaska är tom. Så jag rekommenderar faktiskt när du är kopplad så öppna inte en av kranarna tills när du ser det i slut, då vet du att det är tomt, så du kommer ner och bara öppnar den. Ja, så eller, slipper jag stå och pilla med det. Det nya systemet, du har bara en tryckknapp på den. Så du trycker 3 sekunder och håller den. Och då kommer gasen fram så du slipper, men då vet du att en flaska är tom och en flaska är nästan ny.
Och då byter du det när det är dags. Ja, för det är ju det, man är så kall om fingrarna där när man ska stå och minusgrader och försöka till skruvar. Jag vet det. Det är inte så. Okej, men då är det något jag behöver tänka på till framtiden. Det är faktiskt rekommenderat. Jag kommer att visa det om vi går in så verkligen ser man att hur filtret är viktigt på den där sammanhanget. Nu vill du visa mig något. Jag tänkte på regulator angående hur mycket olja kommer igenom gasen som man inte tror. Jag har den där regulatorn har funnits på en husbil som är 3 år gammal. Och egentligen det i gas ska inte finnas något olja. Men den är pressad så då gör det sönder så ni ser att det är... Oj, där inne är det, ja. Alltså där egentligen ska inte finnas. Vad jag vill säga, det är så viktigt att man har filter framför regulatorn. Så då kan man ta bort den där oljan. Kommer det olja i ledningarna och aggregaterna som använder den där, då kan det bli verkligen problem. Så filter är... verkligen rekommendera. Hur kan man sätta i det själv eller åker man till dig och byter det? Det är inte så svårt. Nej. Så kommer de och vi hjälper, tror jag att de andra mina andra som jobbar med så hjälper gärna. Ah. Det är inte så svårt. Men däremot om du har rätt regulator, det passar inte men till alla. Men jag har ju ingen sån nu då. Nej, du har inte det. Nej. Jag har där uppe så jag kan visa sen hur det ser ut, filtret och nya regulator. Och då har vi andra slangar som lite andra modeller. Så att men du tyckte att jag ska sätta in alltså en sån den verkligen, alltså årligen, jag kan visa mig hur många, på bara 6 månader har jag flera stycken regulator som det bara går sönder alltihop. Just oljan har kommit in. Men varför går den sönder då? Nej, för att de inte har filter. Nej, när kommer det olja? Det ska inte finnas vätska där. Nej. Så fort vätskan kommer in. Men hur kommer vätskan in då? Ja, gas har olja. Alltså gas kommer från olja. Uh-huh. I och med det som finns väldigt liten. Men som dig som ska året runt använder du husbilen och använder mycket gasolflaska. Då blir det ännu mer olja. Och där är som kommer att fastnar här och blir lite på varje flaska och då blir det lite mer och mer och mer tills den fastnar. Eller det rinner igenom och kommer till ledningarna, då kan det bli verkligen svårt. Då måste man, alltså det går inte att rensa rören, då måste man byta hela rörsystemet på en husbil och då kan det verkligen bli dyrt. Men du, är det inte bättre system jag har då? För det kommer ju ingen olja där. Vadå? Nej, men jag har ju ingen sån. Ja, men nej, men då kommer det oljan rakt in i dess genomslangarna. Så att jag får också sån olja där ute? Ja, det går igenom. Men har jag filter hos mig då? Nej, alltså filter kan man inte på den gamla regulatorn. Kan man inte ha filter bara för att den är inte gjort för det. Nej. Det är till exempel en gamla regulator. Där går inte att göra något filter. Jag vet inte, syns det? En enkelt modell så att säga, va? Men på de nya modellerna då kan de regulatorn skruvas på antingen tak, den modellen, eller andra modellen som monteras på vägg. Där har du dubbla modellen som kommer där, går ut härifrån till bilen och där kommer det fram var sin sida om man har 2 flaskor. Så filtret monteras på var sin sida. Eller som sagt enklare modell. Alltså nu har vi annorlunda från Trumas sidan har vi andra regulator, men den gamla modellen som fortfarande finns och då man fastmonterar på tak, härifrån kommer in genom filtret, slangen, filtret och där går ut till förbrukningen. Förresten, här har vi just den där knappen som krocksäkert knapp. Jaha. Trycker man det, till och med man hör att den glider. Ja. Det fastnade där. Ja. Och den gör det att om du krockar med kraftigt, då hoppar du ut den och då stänger du gasen. Mm. Det är en säkerhetsdetalj som man kan
använda gasen under färd om man är lite, man är ofta lite osäker om de gamla modellerna. Jag stänger alltid av den när jag kör. Ja, det är bra. Det är bra, men det beror på till man, när jag har den systemen. Personligen brukar jag att köra med gas kylskåpen hela tiden. Och då har jag den på. Okej, okay. Så det är ju massa fördelar för mig att sätta in ett sånt. Den där som du kör, då har du gas med kyl. Och sen är kylskåp, den är gjort, just den där absorptionskylskåpen går att köra med 12 volt och 220. Ja, jag, och, men, alltså, jag måste ju erkänna att jag glömmer ibland att stänga av kylskåpet. Det är det som, men jag glömmer aldrig att stänga av värmen av någon konstig anledning. Ja, det är, man får träna upp det. Ja. Men vad jag vill säga, alltså, det trivs inte så mycket att man bara under dagen tre gånger, man ställer från 12 till 220, sin gas, sen igen starta, och om du har den modellen som du ska själv komma dit och byta. Klick, klick, klick. Och jag hade ju gjort, såg du den filmen, när jag tänkte för sakta. Tänkte för det är lite besvärligt att tända. Alltså kylskåpen, de modellerna drar ungefär 14 gram per timme max effekt. Så det är ingenting egentligen på sommartid. Så jag använder egentligen när jag reser på med min familj och jag åker med husbilen, så tänder jag kylskåpen dagen innan med gas. Och jag stänger när vi kommer fram. Utan när vi skulle till exempel nå en camping ska vi stanna en vecka. Då är det klart något annat. Men vi får titta på det. Men nu skulle vi dricka kaffe. Ja. Det var något du skulle säga. Vad var det? Jag vill dricka kaffe. Där egentligen filtret. Den som Truma har det. Som man byter bara filter var tredje år. Och om det finns något vätska så hamnar i den, så slipper mig just den där problematiken, så att säga. Så det är det. Sen har vi den nya slangen som den sitter fast på gasolflaskan och resten fastmonteras alltså, det är ett på, och det är där filtret, och sen regulator som vi pratade om, det som jag visade i min verkstad där nere, och där är så enkelt att man kan montera den fast och öppna kranen, men du trycker inte på den knappen innan du vill, och den ska man trycka 3 sekunder, hålla den tills släpper gasen fram. Så det är just fördelen med vad angående just frysning på flaskan. Ja. Faktiskt till och med igår jag pratade med Truma som våran de som utbildat mig någon gång, att när man har 2 flaskor då man har då 2 källor att gasen kommer fram. Och man har komposit, då det är bättre att man har från 2 håll använder gasen, och då blir det långsammare, fryser själva komposit, själva kroppen, och då fortfarande har den att ge den bättre gasförsel till. Så man sätter på bägge då? Bägge 2 i alla fall, om den är verkligen minus, och man har komposit har man köpt. Så det blir lite lättare, tycker de, att gasen kommer fram. Jag har en husbil som hade lite problem med pannan. Och då när jag pratade med dem och rådfrågade och vi pratades lite, och de tyckte att det kan vara ett par olika fel. Och en av de felen är att just den där kompositflaska, och det är en flaska, och när man på minusgrad drar mycket gas, då orkar den inte ge. Men när, så fort den står hos mig, varm i garagen, då fungerar hur bra som helst. Så det är där som yllefilt, säger jag bara. Exakt. Och där batterinivån till startmotorn. Den ligger på 13 och den också ligger på 13. De är ganska lik nu, antar jag, att du har kört en bit hit till mig. Och om det allting fungerar som det ska göra,